Välkommen upp, Svante Axelsson. En applåd. Tack. Hur känns det? Det känns ju fantastiskt. Så mycket härliga människor och boken är färdig. Äntligen. Strålande väder. Ja. Men du, Svante. Kan det vara bättre? Ja. Varför har du skrivit den här boken? Ja, det kanske inte är så direkt förvånande, ni som har hört mig prata i olika sammanhang. Alltså, jag är en lite otålig person. Och jag tycker det går lite trögt med samhällsomställningen. Mm. Och då tänker jag, men är det så svårt? Och jag tycker ju inte det, som ni har hört kanske några gånger. Och tänkte jag, är det jag som är dum? Eller är det, ja, vem är det som inte är på banan, så att säga? Ja. Och då tänkte jag, då går jag igenom några så här funderingar och jag bjuder ju på mina perspektiv, ja, varför jag trots allt är ganska optimistisk. Och det vill jag bjuda på, för jag tänker att liksom hotbilden är ganska intakt. Ganska schysst hotbild har vi i Sverige. Människor är jätteoroliga. Miljöfrågan ligger på topp på människors oro. Men ändå händer det ju inte tillräckligt mycket. Och tänker jag, det kanske är en möjlighetsyta. Och jag har en bild framför mig där jag tror att många människor, inte minst vissa politiker, tror man ska springa upp för backen. En jättetuff backe. För vi tycks ju vara mer rädda för klimatpolitik än för klimatförändringen. Det är intressant. När man vet så mycket och fått insikt. Och då kanske den här backen försöker jag hyvla ner i varje kapitel, va? Så att i kapitel 10 då rullar man ner för. Och shit, det här går ju faktiskt bra. Det är saker som är skojiga att göra även om vi inte har klimatproblem. Så jag försöker helt enkelt sänka den här uppförsbacken så att politikerna kan rulla vidare inför valet och lova mycket mer handlingskraft. Jättebra. Jag kom bara på att jag glömde en otroligt viktig sak. Den här boken har ju getts ut av Ordfronts förlag. Det glömde jag säga. Och jag heter Nina Ekelund och kommer från Haga-initiativet. Och det är vi tre, Haga-initiativet, Ordfront och Naturskyddsföreningen, som arrangerar det här idag. Bara en sån sak. Du, Svante, du är ju otroligt hoppfull i den här boken. Du är ju optimist. Du sa ju nyss här att det ligger högt på oroskalan. Mm. Men hur kommer det sig att du kan vara optimist när det finns så många som sätter det högt på oroskalan? Alltså, optimist är jag lite. Ordet älskar jag inte riktigt på ett sätt. Du? För att jag tycker det lite tangerar i naivitet som jag inte riktigt står för. Utan jag tänker liksom, hoppfullhet tycker jag är ett intressantare begrepp. Och jag tänker också lite grann att jag tror inte att jag är inte jätteoptimistisk på världens situation eller världens omställning. Jag pratar om EU och Sverige. Mm. Där är jag hoppfull. Och jag är också hoppfull i ett kort perspektiv. För jag har inte svaren på den långa resan. Nej. Och det är själva poängen med boken, att vi är ofta ibland för långsiktiga. Vi tar ut alla svaren innan vi kan starta. Ingen människa vet ju alla svaren. Eftersom jag själv valde yrke en gång i tiden, tänkte jag, hur kommer jag se ut när jag är 50? Liksom? Och så trodde man att det var en kanal från mitt yrkesval fram till position. Och det gjorde ju att man blev ganska ångestbenägen när man tänkte, oh shit, det är så avgörande det här steget. Men om man tänker att man tar bit för bit, så tror jag man kan förlösa ganska mycket rädsla. För man förändras, och det har jag gjort längs resan, man förändras i psyket och i värderingarna. Och tekniken förändras, så att om man tar steg för steg så förlöser man ganska mycket paralysering. Så att jag har framtidstro och inte optimism, men alltså, ja, jag är positiv till Sverige och EU. Och jag tänker, om Sverige och EU kan njuta av klimatpolitiken, om man kan köra förbi USA och skratta och tuta lite grann, så här, haha, kolla vad skönt vi har det, vi springer före er, vi är fossiloberoende, ni sitter kvar i träsket. Då blir klimatförhandlingarna inte så låsta, för det bygger ju på att man tror att man kan fördela guld. Men min tes är att det är kråkguld. Det är inte smart att ha mycket olja kvar. Det är korkat. Och därför har jag också tankar som kommer in på senare. Att kanske klimatfrågan räcker inte som drivkraft för att förändra ett samhälle. Jag menar, Putin-rädslan är ju större än rädslan för klimatförändringar. Och därför får vi nu tillbaka effektiviseringsmålet på EU-nivå. Inte av klimatskäl, utan av Putin-skäl. Så att, kan vi hitta allianser med andra politikområden, så kan vi smärsa läget. I den här boken så har du ju 10 perspektiv som kommer upp här, som är uppradade här. Och de är helt fantastiska. Man går igenom dem så kan man faktiskt lära sig nya saker. Till och med jag som har varit med väldigt, väldigt länge. Och framförallt har du kopplat det till ett personligt perspektiv. Man får veta väldigt mycket om vem du är, Svante. Mm. Jag ska inte fråga vem du är, ska inte fråga nu. Nej. Men det kan man få läsa här i boken. Och det kommer inte ta upp just nu. Inte personliga Svante helt enkelt. Men om vi skulle ta upp några perspektiv här i. Mm. Till exempel en kapitel som heter jobbpolitiken kan minska utsläppen. Mm. Kan den det? Ja, absolut. Hur då? Och den tangerar, jag säger kort därför att det är jättekul att stå här i myndkabinettet. Det är en passande lokal. Mm. För alltså, många kapitel handlar om pengar. Vart går pengarna? Jag ser pengar som vatten ibland.
Orden är ju ganska bra i svensk politik, men vart går pengarna? Och du är inne på det, alltså exempelvis då jobbpengarna, subventionspengarna, skatterna, pensionspengarna, hushållspengarna. Det är så många pengar överallt. Och om de inte går i rätt riktning så blir det ingen förändring. Så att det är ett gemensamt stråk, kan man säga, att jag styr massa pengar i varje kapitel. Och det här kapitlet om jobbpolitiken är ju att det tycks vara mer lätt att få pengar för jobb än för klimatförändringar. Och då nämner jag ju, jag är inte emot rot och rut, men jag tycker kanske inte att det är ett speciellt klimatsmart koncept. Om du ska välja jobb så vill jag ju ha jobb som skapar en bättre värld. Och då är det ironiskt i starten här och prata om att det kanske inte var utrymme och ställa rent som var ödesfrågan. Utan det var andra problem som var ödesfrågan. Varför får inte pengarna gå till ödesfrågorna? Och då har vi rotat ut 16 miljarder. Vi kan säga att det är hälften om vi tar bort svartjobben. 8 miljarder. Vi har arbetsavgifter för unga. 14 miljarder. Och vi har restaurangmomsen. 5 miljarder. Det är ganska mycket pengar. Och då tänker man på Göran Perssons flaggskepp. Gröna folkhemmet med flaggan här, va. Jättestort projekt. Vad var det? Ja, det var 3 miljarder per år. Kontra de här mängden miljarder som går till jobb. Sen kan man förena jobbpolitiken med klimatpolitiken. Så har vi en fruktansvärd kraft. Och det är det jag ser som en möjlighet nu också i valet till slutskedet. Strålande. Ett annat kapitel heter Dina värderingar förändras fortare än du tror. Mm. Behöver svenska folket ändra sina värderingar? Det gör de hela tiden. Missnöjd med de värderingarna som finns nu? Nej, jag tycker nog att värderingarna är ganska bra. Alltså, jag tror att folk har lagom mycket ångest. Men vad är problemet? För ångest är ju en fantastisk möjlighet, va? Alltså, om människor inte har sjukdomsinsikt så kan man ju inte befria människor. Så att miljöpolitik idag, det är befrielserörelse. Äntligen kommer en lösning. Jag har ju här nere i magen har jag ju oro. Och vi vet ju att miljöfrågorna ligger på 3 av topp i oroslistan. Kan det bli bättre? För det är grunden för politiskt handlingsutrymme. Att människor har fått sjukdomsinsikt. Vi är inte i väckelsefasen, vi är i befrielsefasen. Och då måste man kunna servera lösningar. Men det roliga är ju också att vi andra byter värderingar mer än vi tror. Jag har nog lärt mig mest själv på de här kapitlen om psykologi och sociologi. Alltså att vi har en benägenhet liksom att förstora ångest i varje förändring. Det känner vi nog igen. Och när vi går igenom förändringar så upplever vi efteråt att det där var ju inte så farligt. Och det där är precis samma mekanism som dyker upp i oss nu när vi har klimatförändringarna. Vi kan ju bara ta synen på homosexualitet. Hur den har förändrats dramatiskt. Vi kunde inte acceptera äktenskapen av homosexuella för 20 år sedan. Inte ens jag. Det handlar ju också om synen på aga. Bilbälteslagen, trängselskatt. Jag kan rabbla hur mycket som helst som ni har varit motståndare till. Högertrafiken. Allt det där blev ändå genomfört. Och efteråt är folk, yes! Vad skojigt det blev. Och det där är en ganska bra insikt att ha som människa. Att jag har benägenhet att ha en överdriven ångest. Och vad vill du se för värderingsförändring när det gäller klimat och miljö? Alltså jag tror förändringarna är ganska goda. Jag kan väl tycka kanske att vi är fast i en slags... Vi är lite schizofrena alla till mans här, kan man väl säga. Men jag tror att om vi ser på vår längtan. Så brukar jag säga, är vår längtan farlig för klimatet? Nej, jag tror inte det. Jag tror att vår längtan inte är genomförd. Alltså vi har mycket mer lust i tjänstekonsumtion än den materiella konsumtion som vi har. Och vi subventionerar ju materiell konsumtion, så vi luras ju in i en materiell konsumtion. Men fick vi välja fritt på kvällen eller festen 2 på natten, vad längtar vi då efter? Ja, då är det mycket andra saker som inte har med klimatet att göra. Så att det finns, tycker jag, en suboptimal situation, säger man som ekonom. Alltså vi gör saker som vi inte riktigt njuter maximalt av. Och därför är det mer återigen befrielse att komma till en situation där vi gör det vi faktiskt längtar efter. Och då kommer vi helt in på kapitlet som heter Mer av samma gör oss inte lyckligare. Är det då politikens uppgift att göra oss lyckliga? Ja, det tycker jag. Hur då? Ja, men alltså, jag vill ha förutsättningar för lycka. Alltså, välfärd är ett annat bättre begrepp för lycka. Lycka kan ju också låta lite småaktigt. Men om man ser på lyckoforskningen så är det egentligen meningsfullheten i livet som skapar lycka. Och det är också jättekul. Alltså, folk vill göra skillnad. Det är därför vi har solcellsboom nu, va? Det är lycka. Det är dyr el, men det är skojig el. Ginsen är dyra här, va? Lite för dyra. Men alltså, jag kommer in på det där med vad som är skojig konsumtion. Och jag tror vi kan hitta ett giftermål mellan statusjakten, som ni alla är en del av,
identitetsjakten och koppla det till grön konsumtion. Och den plånboken är mycket, mycket fetare än snålplånboken. Jag brukar prata om ginskärna och smålandshjärna, ursäkta smålänningar. Men, och smålandshjärnan är alltid igång när det gäller mjölk, bensin, energi och sådär va. Och den andra hjärnan är liksom semester, jeans, soffor. Där det finns ingen kontroll på ekonomin riktigt. Om man kommer in att miljönyttiga saker också är statusbärare, då har du en väldigt prisokänslighet. Och där kan du få loss elbilar, allt möjligt skojigt, för det är mycket roligare än uterum och nytt kök. Så att man har ju till och med forskat fram det att nu har solcellerna passerat nya kök i statusligan. Strålande. Ja, det verkar bra. Det går lätt, finns det ett ytterligare kapitel som heter, det går lättare att minska. Ja, jag måste bara säga kort. Alltså det är så kul med det här med mer av samma, för det är egentligen, jag är ekonom i botten och går tillbaka till grundläggande ekonomisk teori. Jag gör en utflykt här som ni kan läsa om, som kan vara skoja för vissa personer. Men det skoja är ju ändå att marginalnyttan är ju ett uttryck som ekonomer älskar. Den avtar ju alltid. Och första lektionen i en ekonomikurs är ju, sjätte äpplet är inte lika kul som det första äpplet. Känner ni igen kanske? Och det är därför också kul att se att, liksom, att bara köra på med samma typ av konsumtionsmönster ger ingen kick. Utan vi är nästan fast i ett tråkigt konsumtionsmönster. Kan vi förlösa oss ut från more of the same till något annat nytt? Då är det ju skojare för välfärden. Och det som gör att det är lättare att vara miljöpolitiker här än i Zimbabwe, för de har en annan typ av behov. Men vi måste ju som föregångsland visa på vad modernitet är. Och vad postmateriella värderingar kan innebära. Och där ser jag att vi har en ganska vidöppen dörr. Ett kapitel heter, det går lättare att minska utsläppen i verkligheten än i modellerna. Mm. Och de här modellerna finns på Finansdepartementet. Ja, just det. Det är egentligen ett älsklingskapitel. Ni som har träffat mig har hört mig tjata om det här ganska mycket. På vilket sätt har det hindrat utvecklingen, de här modellerna? Alltså jag tänker faktiskt på Jan Bergqvist som tyvärr är död. Jag var med i skatteväxlingsutredningen och satt där. Och jag var med om den här dramatiken mellan politiker och nationalekonomiska forskare. Där det fanns en databox som han räknade fram, jag ska inte säga vilken professor det var, men han knackade på hela tiden. Och vi kollade då, vad innebär det om vi minskar utsläppen med så mycket, så mycket, så mycket. Och det kom ju miljard på miljard på miljard i kostnadskalkyler. Och den utredningen, om man läser den, är ganska skojig. För att det är, tror jag, ett kapitel som är för skatteväxling. Det har Jan Bergqvist skrivit med politikerna ensamma på kammaren. Det är jättebra för skatteväxling. 30 miljarder ska vi ha. Det är bra för jobben. Det är bra för klimatet. Och sen resten kapitel är, det är kass med skatteväxling. Och det bygger på att modellerna då inte tar med, tycker jag, det som vi ser. För jag skulle vilja ha, datamodellerna styr ju Reinfeldts position i klimatförhandlingarna. Han får ju ringa upp Finansdepartementet och kolla, vad kostar det om vi säger 40% i Sverige? Vad kostar det om vi gör 50%? Då finns det en räkning på det. Och den modellen, den svarta boxen, styr politikers handlingsfrihet. Men det skummar att boxen stämmer inte. För om vi sen ser på hur man trodde då i Olof Johanssons utredning som jag nämner här, så räknar man ju fram hur många miljarder det kostar att minska med 2% till 2010 från 1990. Så man vågar inte satsa mer än 2%, för sen blir det rött ljus i kalkylen. Okej, 2%. Göran Persson kommer tillbaka till riksdagen, han måste förhandla, det blir minus 4%. Jag var själv med och uppvaktade och lobbade och hörde att detta var orealistiskt. Minus 4%, jobben och tillväxten sabbas. Vad blev det? Minus 9%. Då borde ju Sverige gått in i väggen. Men det gjorde vi inte. Och när jag frågar många forskare om detta, skulle Sverige ha en högre välfärd om vi hade haft minus 2 istället för minus 9? Nej, säger de. Okej, vad är det då med fel i modellen? Och då är det teknikutvecklingen som går fortare än man har tänkt. Och det är värderingsförändringarna som inte finns med som förändrade variabler. Så att, tyvärr då så är modellerna så dåliga att vi får otroligt defensiva förhandlingsbud. Och det är tråkigt när vi har en ödesfråga och som fegar ur av fel skäl. Sen finns det andra roliga grejer som man kan lyfta upp. Alltså prognoserna går också fullständigt fel. Vi bygger vägar som ingen ska köra på och vi har järnvägsbrist. Va? Och ser man då på hur man trodde det skulle bli och hur det blir, så är vi mycket skojare. Ni är mycket, mycket bättre än alla prognosmakare skulle kunna tro. För vi har ju dubbelt mycket folk på järnväg kontra prognosen. Och vi har hälften så mycket bilar på vägarna som prognosen. Och de lyckotexterna finns att läsa i boken. Så att det här är ju väldigt viktiga instrument som styr politikens handlingsfrihet. Och om då databoxen är fel och prognosen är fel, då förstår ni att vi går för snett. I onödan. Ja.
finns ett kapitel som heter Företagen är mycket bättre än de själva påstår. Mm. Det är kul. Ja, är företagen nyckeln till omställningen? Många är ju det. Mm. Och de har ju samma problematik som vi alla har, att de överdriver ångesten. Och jag tycker en vd som jag älskar, det är Leif Johansson. Jag tycker han är en jätteduktig vd. Vi kanske inte tycker lika om allt, men jag tycker han är en duktig ledare. Och han är också väldigt öppenhjärtig i sitt sätt att resonera om vad han har varit med om i sitt liv. Och han har ju berättat just att han själv erkänner ju att shit vad dum jag var när ni stod och skrek om att ta bort freonet när jag var vd på Electrolux. Vi satt med kalkylerna och de var helt fel. Vi överskattade kostnaden. Kylskåpet blev inte dyrare. Och vi fick lika mer vinst, eller till och med mer vinst av att byta kylskåp. Så att det finns en slags defensiv kultur hos företagen. Många sticker ju ifrån, och du är en representant för Haga-initiativet. Alltså många företag börjar ju bli otåliga på politiken. Jag hör ju Preemraffs vd som skäller på Anna-Karin Hatt. Va? Kom igen nu med trafikpolitiken, jag vill ju sälja Preem-produkter. Så att vi börjar få företagare som fattar att de är vinnare av tuff politik. Och LED-lampan är bara ett exempel på hur Bosch och Siemens har tjänat pengar på energieffektivisering. Så att jag har en radda succéer som visar på att det var väldigt överdriven så här, ångestbild som företagen själva har. Mm. Vi ska strax släppa in våra miljöministrar här, men du målar ju upp ändå en ganska ljus framtid om vi lyssnar på dig, Svante. Och jag undrar, mörkar du på något sätt här? Mm, absolut. Mm. Är det någonting du inte berättar? Ja, det är det. Ja. Nej, men det är klart att det finns saker som är problematiska. Och jag nämner ju också det med köttkonsumtion och flyget. Det finns massa saker som inte är så lätta. Men min tes är ju att ta den lättaste vägen fram. Alltså, återigen, det finns jättemånga problem. Men om vi sitter på läktaren och väntar på alla lösningar på skissen, då händer ingenting. Men om vi börjar gå som vattnet gör, den lättaste vägen fram, så är min erfarenhet i alla fall som person, jag upplever så i samhället, om vi bara rör oss så förändrar vi oss. Så att om vi bara kommer i rörelse upp ur startblocken, och vi måste inte ha alla svar, så ta de lätta vägarna först, så förändras hela samhället och blir också mer på helt enkelt. Och sen är det en glädje i att suga tag i saker och ting. Och jag har ett kapitel här om kören är sandad men dirigenten saknas. Och så upplever jag verkligen, när jag då åker omkring, som det heter för tiden, i Sverige och träffar folk. Så är ju det min bild hos många kommuner, hos många företagsledare, hos individer, trossamfund. Alla är på. Men var i helvete sitter problemet? Det är bara kör igång. Det är ju mer lidande att sitta i väntrummet än i tandläkarstolen. Och det tänkte vi komma in på när vi tar gemensamma diskussioner med miljöministern. Men tack så länge. Eller är det någonting som du bara måste säga? Nej, det kommer säkert. Det kommer sen. Det kommer tillbaka. Ja, men en applåd till Svante just nu då. Jag tror att du kan få vila benen i några minuter, och så skulle jag vilja att Lena Sommestad kommer upp som är före detta miljöminister i en socialdemokratisk regering. Men nu för tiden så är Lena landshövding i Halland. Och du ska få kommentera du ska få kommentera boken, och du har läst den, och varsågod. Tack så mycket. Ja, jag måste börja med att säga att det här är en otroligt bra bok. Det är bland det bästa jag har läst när det gäller utmaningar i klimatpolitiken. Jag är en ganska kritisk person. Jag tycker det är roligt att Svante är konstruktiv, hoppfull. Det här, vår tid är nu. Den inställningen. Den här boken sammanfattar väldigt mycket som ni säkert redan vet, och som många ofta glömmer bort, det här att vi har resurserna, att det är mycket enklare än vad vi tror, att klimatomställning lönar sig, gör det på ett väldigt bra pedagogiskt sätt. Men jag uppskattar också det här personliga stråket i den här. Och att Svante vågar gå in i det här som du sa att du tycker är spännande, Svante. Vad är det att vara människa? Vad är det som gör oss hoppfulla och glada? Vad är det som driver oss? Vad är det som gör livet meningsfullt? Och jag tycker att när du gör det så blir det också väldigt bra. Att du står väldigt stadigt också i kunskapen där. Det är inte en massa drabbel, utan det är precis att det känns att det här är rätt och det stämmer. Men sen tycker jag att det viktigaste som du gör, det märks att du är ekonom. Och det är ju det här med den ekonomiska analysen som du gör som är spännande. Och du börjar med något som är ganska tufft. Du är kritisk mot miljörörelsen.
och säger det här att det snackas för mycket tillväxtkritik. Vi fastnar i någonting som inte leder framåt. Du säger så här att få till ett paradigmskifte i synen på ekonomisk tillväxt är viktigt, men inte en förutsättning för en effektiv klimatpolitik de närmaste åren. Och jag tror det är bra att befria sig lite grann från detta. Men jag tycker också att det känns skönt, för jag tycker att mycket av den tillväxtdebatt vi har haft i miljörörelsen, den har bidragit till en tillväxtfixering. Alltså hela samhället har varit tillväxtfixerat, och även miljörörelsen. Kanske levt i en föreställning om att det här är en kran man kan välja att stänga av. Och många gånger kan jag tycka som ekonomhistoriker i botten också med felaktiga föreställningar om vad tillväxt är. Till exempel att oljan skulle vara så extremt viktig för tillväxten. Så är det inte. Och därmed har miljörörelsen bidragit till en tillväxtfixering som vi behöver bryta. Så du säger vi behöver inte bryta paradigmet, men jag tycker ändå att du också bryter paradigm. Du är inte utopist, men du är radikal. Du tar ändå steg i synen på vad välstånd och ekonomin ska vara. Och det tror jag att vi måste göra. Och det som jag tycker är roligt i den här boken, det är ju att du visar att det är viktigt det här med att jobba med marknaden. Vi kan jobba med elcertifikat, vi kan jobba med skatteväxling, med de här typen av signaler som vi har gjort. Men vi måste också gå vidare. Och det är investeringsperspektivet som jag tycker är viktigt. Du lyfter spännande förslag av typen en statlig investeringsbank för att främja miljöinvesteringar, använda pensionsfonderna. Och du förespråkar en samhällsekonomi där vi går för att främja varuproduktionen till att i högre grad främja tjänsteproduktion. Och det här är ju väldigt radikala tankar. Men de är inte mer radikala än att de går att genomföra. Och jag kan säga att min erfarenhet som miljöminister, det var ju att precis som Svante säger, de här jämviktsmodellerna var ju ett elände. Och vi förstod ju att de var felaktiga. Men det är svårt som politiker att gå in och säga till en professor i nationalekonomi att din modell är felaktig. Då behöver man stor politisk makt. Och det blev ju då så att eftersom Finansdepartementet på den tiden jag var minister jobbade bara med de här modellerna. Och vi förgäves efterfrågade modeller som kunde långsiktigt visa vad som är ekonomiskt effektivt på sikt. Det fanns inte. Så blev det en fråga för statsministern att egentligen överpröva alla beslut om miljöinvesteringar. För de var alltid olönsamma enligt kalkylerna. Och det hade jag då en statsminister som gjorde, nämligen Göran Persson, som ville driva den här politiken. Jag tycker att det har hänt mycket här. Vi hade Nicholas Stern som började titta på det långsiktiga, ifrågasätta sånt här som diskonteringsränta och se vad är lönsamt på sikt. Och sen har vi fått en spännande utveckling som handlar om det här som kallas Beyond GDP. Hur mäter vi egentligen tillgångarna i samhället? Och här skulle jag gärna önska att Svante hade kunnat utveckla det lite mer. Att egentligen när vi räknar tillväxt så är det ju, som man säger, resultaträkningen i ett företag. Det är ju balansräkningen som är intressant. Vad har vi för tillgångar i samhället? Och det kan vi börja mäta och tala om idag, och det är det som är viktigt. Jag tror att den ingång som Svante har kan leda väldigt långt också i att väcka en debatt om hela vår ekonomiska politik och vår framtid. Vi investerar för lite. Vi har lägre investeringsnivå i samhället. Mycket, mycket lägre än vad vi hade för 20-30 år sedan. Vi underinvesterar. Och ska en samhälle utvecklas måste vi investera. Och miljöinvesteringar kan bli en förlösande kraft för att få upp investeringsnivån, teknikutveckling och välstånd i samhället. Gå över mer till tjänster. Vi har också för lite investeringar i utbildning, i hälsa. Och vad som egentligen skapar välstånd och tillväxt, det är folkhälsa och det är utbildning. Det är investeringar i människor. Och den här strategin som Svante lägger fram här, den öppnar också upp för detta. Och därmed så öppnar den också upp för allianser. Du säger, Svante, att man behöver mer allianser. Jag tycker en stor styrka i den här boken, det är att du kliver ut den här miljöboxen och vågar liksom se andra politikområden. Jämställdhet till exempel. Så de förslag som du lägger, det är ju jämställdhetspolitik. Vi säger att vi inte sätter ett pris på miljön rätt i samhället idag. Vi sätter ju heller inte ett rätt pris på omsorgsarbetet. Det utförs ju till stora delar gratis. Men den här växlingen som Svante tänker sig, mer resurser till tjänsterna i samhället, det skulle också bli mer resurser till obetalt omsorgsarbete och till hela vårdarbetet i samhället. Jättestor jämställdhetsfråga. Ändå har vi idag i samhället en debatt där miljö och jämställdhet ganska sällan går ihop så här som man skulle önska. Så jag ser ännu fler allianser, inte minst med lärare och vårdpersonal och andra som miljörörelsen skulle kunna ha. Och då vill jag gå in på den här svåra frågan som Svante ställer. Han riktar ju
frågor till politikerna och ställer vilken roll har miljörörelsen? Var finns dirigenten? Varför tycker vi att klimatpolitiken är mycket läskigare än klimatförändringarna och uträttar ingenting? Och du är ju inne på svaren. Det finns ett problem med dagens politik när det gäller att vara uppfinningsrik, att kunna bygga ny kunskap, att utveckla de här modellerna. Det är väldigt mycket opinionsanalyser, det är väldigt mycket strategiskt tänkande som politiker jobbar med idag och tvingas jobba med. Och Svante säger också att folkrörelserna har en roll i demokratin på grund av detta. Driva opinion, ta fram kunskap och så vidare. Men då är det ju också så att då måste folkrörelserna också klara det som är partiernas stora styrka. Nämligen att ha flera bollar i luften samtidigt. Inte bara miljöfrågan. För det är ju så att om man ständigt driver bara en enda fråga så möter man politiker som har det här som en enda fråga. Och förslagen som kommer in beaktar inte de många problem som politiker samtidigt måste hantera. Och det här är du inne på, Svante. Jag tror att det är möjligt att gå ännu längre i detta. Kanske fler i miljörörelsen borde gå in i de politiska partierna, ta debatten där och bidra till att driva politik. Men det är kanske också så att miljörörelsen borde spärra upp öronen ännu mera. Svante talar här, fördelningspolitik, jobbpolitik, socialpolitik. Det är jätteviktigt. Men om man tittar på debatten i samhället idag så har vi en jättestor debatt till exempel om den svenska modellen som handlar om hur det svenska samhället fungerar. Socialförsäkringssystem, arbetslöshetsförsäkringar, välfärdspolitik, sjukvård. Det finns nästan ingen kontakt mellan den och miljörörelsens debatter. Just nu pågår sådana debatter runt om i Sverige som inte kopplar ihop. Och det här tror jag är en stor brist. Därför att för att bygga miljöpolitik så måste man bygga just institutioner och värderingar. Då måste man driva tillsammans. Och det är ju det som du säger, Svante, att det är underbart att sjunga i kör. Och jag känner, precis som jag tror att Nina kände, att jag sjunger också i kör. Jag förstår precis vad du menar. Det är underbart att stå, sträcka på sig och känna att man är många tillsammans och tillsammans kunna kliva framåt. Och jag tror att din styrka i den här boken är att vädja till de känslorna. Vädja till vår längtan efter att göra någonting som är meningsfullt. Vår längtan efter att skapa förändring tillsammans och se att det är möjligt. Och det som du säger, vår tid är nu. Och jag tror att kan vi sprida det här till fler, de här insikterna om att det var lättare än vad vi trodde, det är möjligt. Och de politiska redskapen ligger inte så långt borta. Och att börja med det som är möjligt att göra. Då tror jag verkligen att vi kan nå framsteg. Men vi behöver vara många, många fler som knyter de där banden mellan olika rörelser. Tack. Strålande. Bara en snabb fråga tillbaka till dig här, för strax ska Andreas komma upp och vi kommer ha en diskussion här sen. Det finns mycket att fortsätta med, men hur ska vi få loss pengarna för det som behöver göras? Det är inte så här, kanske man snyter näsan på en minut, men... Ja, om du läser boken. Alltså, det är ju så att vi har... Vad ska vi göra som är enklast? Idag råder en otrolig debatt om statsbudgeten. Och det finns väldigt starka positioner om vad man får göra och inte göra, finansiera till varje enskild krona och så. Men det finns ju mycket pengar på andra håll. Svante har två bra förslag. En investeringsbank är en. Gröna obligationer är en annan. Så det finns en mängd saker som man kan göra för att mobilisera resurser. Och där tror jag man måste våga och kunna gå förbi låsningarna till det som inte är låst. Det var bra att du tog upp dem, för vi nämnde inte dem i inledningen. Nej. Tack så jättemycket, Lena. En applåd till Lena. Då ska vi få upp Andreas Carlgren som också är före detta miljöminister fast för Centerpartiet. Som nu är viceordförande bland annat för SI och också arbetar på Newman-institutet, en högskola. Och medan Andreas kommer upp så säger jag varsågod Andreas. Tack. Jag ska säga att jag tycker att det är jätteroligt att vara här och jag har... Mikrofon! Jättebra. Nej. Så, nu. Hörrni,
då ska jag säga än en gång att jag tycker att det är väldigt roligt att vara här. Jag har sett fram emot att diskutera den här boken med Svante och med Lena. Och det är bara en lätt beskrivning av hur roligt det har varit att läsa den boken. Därför att jag tyckte att den var full av inspiration. Ibland så trampade den på några ömma tår. Det säger kanske mer om mina tår än om boken. Men det är också så jag skrattade högt nu när du nämnde väckelsefasen och befrielsefasen. Och jag tänkte så här att jag tror att kanske hade jag en väckelsefas som miljöminister i meningen att jag tyckte verkligen att det var förfärligt roligt att vara med och göra rader av förändringar. Men kanske har jag också upplevt en befrielsefas efter att jag var miljöminister. Och för den som har läst Anders Ehnmark så är det ju så att efter befrielsefasen så kommer ju ännu en fas. Och det är den fas som handlar om friheten. Det vill säga att från den här stora förändringsfasen, det vill säga där det gäller att gripa makten och lyckas genomföra den stora förändringen, så gäller det också att ska inreda, som han säger, samhällshuset eller samhället för, i det fallet friheten, kanske i det här fallet för just den stora miljömissionen och visionen, den stora miljövisionen. Och jag tror att det är en spännande fråga. Vad kan de här olika faserna bestå av? Därför jag tror egentligen att människor befinner sig i olika faser. Delvis under livet, men delvis också i här och nu, precis vilka vill vad. Men jag tänkte göra så här att jag går in på några som jag ser knäckfrågor. Och en som jag tänkte ta upp först, den berör oss alla, därför att ingen av oss överlever utan mat, och det gäller jordbruket. Och för att göra en lång historia kort så måste jag säga det att jag kan egentligen hålla med om allt det du skriver om, vad du skulle vilja åstadkomma. Väldigt mycket av vägarna dit också. Alltså jag är själv övertygad om att till exempel ekologiskt jordbruk är ännu inte det sista svaret, men det är definitivt bättre än det traditionella jordbruk vi har haft. Jag är övertygad om att u-landsproblematiken och svälten, det beror ju framför allt på fördelningsproblem och, brukar jag lägga till, maktorättvisor. Så det är både orättvis fördelning och maktsystem som gör att man inte kan försörja sig på mat. Det är egentligen inte brist på mat som är orsak. Likväl så tror jag att ett miljövänligt och hållbart jordbruk är precis nödvändigt också för att klara svältkatastrofen i världen. Precis som du säger också, vi har inte det slutliga svaret för hur vi då med ett hållbart jordbruk ändå ska kunna långsiktigt få fram mat till 9 miljarder invånare. Men knivigheten är ju hur komma dit. Och bara nämna 3 eller 4 viktiga områden. Jag tror att det finns ett dilemma om vi börjar i Sverige. Att en maktfaktor alldeles uppenbart på området är LRF. En annan maktfaktor är miljörörelsen själv. Och jag tror att det finns enormt mycket att hämta om miljörörelsen och LRF inte bara samlade sig när man ska skriva debattartiklar och kritisera regeringen. Det kan man gott göra. Men det är så enkelt att enas vid de tillfällena. Men kunde man på allvar hitta varandra och mer på djupet? Och då tror jag man också måste hitta varandra i en del andra frågor. Då tror jag man skulle nå enormt mycket längre. Kommer man sen till EU så är ju dilemmat att då framstår ju svenska LRF som en mycket radikal miljöorganisation. Jämfört med stort sett alla andra jordbrukarorganisationer i Europa. Eller utan undantag. Och gör det dessutom väldigt öppet och lobbar ofta på rätt sida. I EU dominerar Tyskland och Frankrike som båda, precis som du beskriver i boken också, har en fullständigt gemensamt egenintresse. Hur man nu kan ha ett gemensamt egenintresse. Men de har det sannoliken för att slå vakt om det nuvarande systemet när det gäller hela jordbrukssubventionerna. Och hur man sen till sist ska klara, och det där måste man lyckas baxa genom att skapa nya koalitioner i EU. Det är ibland möjligt, det behövs mycket mer där. Och det handlar också om att ibland rycka frågor från jordbruksministrarna, tror jag. Men det handlar också naturligtvis om till sist ett grundläggande dilemma, och det är att gör vi maten, som du säger, dyrare, då är risken praktiken att vid produktionen i Sverige till exempel dyr, så köper vi istället billigt danskt fläsk, och det är i allmänhet sämre. Så det måste gå hand i hand med den stora värderingsförändringen. Den andra frågan jag ville kommentera, det är energisystemet. Om igen, jag är övertygad om att energisystemet ska vara 100% förnybart senast 2050. Jag tror det är möjligt tidigare.
Jag tror, i skillnad till en del andra, att de gröna elcertifikaten är en alldeles utmärkt lösning för att komma mycket långt på vägen dit. Jag tycker det är en av de saker som Centern, Socialdemokraterna, Vänsterpartiet gjorde väldigt mycket bra. Och det var överenskommelsen vi gjorde 2003. Och det är också en av de saker som jag är stoltast över att vara med om och driva igenom i alliansen och dessutom förlänga och höja ambitionsnivå. Men det behövs också riktat stöd, till exempel till solceller. De boomar just nu. Jag tycker det är väldigt förhoppningsfullt att tänka att mina grannar som nu alltid bankar ut de gamla köken. Och jag har bott så länge i mitt hus att nu har jag sett många grannar som dessutom har bytt det där köket vart 50 år. Och jag mötte just en ny granne i hissen som sa att jag förstår att köket var kvar sedan 60-talet. Och jag tittade på honom och sa att ja, vi har behållit det därför att det håller som inget annat. Du får aldrig ett lika välsnickrat kök en gång till. Jag förstod att det var helt fel kommentar till honom som stod med byggdammet där. Men det är vi som hör borrandet. Jag ser bara lyckan i ett annat konsumtionsmönster. Men solceller, det tror jag är exempel på att komplettera då certifikaten med riktat stöd där. Jag tror att kärnkraften kommer att avveckla sig själv och det ser vi nu exempel på. Den enda som skulle i Sverige kunna ändra på det är Vattenfall. Den dåliga Nuon-affären har bidragit med det goda att Vattenfall har sämre förutsättningar att göra det. Men det tror jag inte var uträkningen bakom affären. Däremot så tror jag att det är en av de saker man skulle kunna göra bättre genom att befästa de politiska överenskommelserna på den punkten också med lagstiftning. Och vi var väldigt nära att göra det. Men det tror jag vore bra. Ekonomiska styrmedel. Kort bara säga det att jag tror att det finns en grundläggande fråga om vad marknad kan och vad marknad inte kan. Jag har alltid trott att marknad är mycket bra därför att den kan decentralisera beslut. Den kan främja verkligen kreativitet, innovationer. Den kan vara mycket snabb på att åstadkomma förändringar och den kan mobilisera kapital, vilket är nödvändigt för investeringar ibland. Den är inte bra på rättvisa. Och där tycker jag det finns en stor naivitet idag ibland när man diskuterar marknadsekonomiska styrmedel. Det blir allra mest synligt egentligen i internationell politik. För det är så alldeles uppenbart att ska man bara klara klimatproblemet med pris på klimatet så blir det i praktiken så att den som har bättre köpkraft kan köpa sig en större andel klimatutsläpp än den som inte har mycket köpkraft. Det är bara ett uppenbart faktum, det tycker jag ska erkännas. På samma sätt så menar jag att marknaden kan inte förse oss med de värden som ska styra oss mot framtiden eller de på det sättet värderingsvindar som kan liksom, som vi kan fånga i seglen och så kan föra oss till framtidens samhälle. Vad ska vi då använda marknaden konkret till? Jag tror att när det gäller till exempel den här frågan som du tar upp, hur mobiliserar investeringar? Så är just om man tar de gröna elcertifikaten ett exempel på att de mobiliserar med hjälp av att använda marknaden men styra den något miljardbelopp. Och det är långt mycket större än vad staten någonsin kommer få fram budgetvägen. Och det här tror jag också man behöver använda i internationella system. Frågan är bara dock hur man gör det. Och här skulle, jag har alltid försvarat och fortsätter att göra utsläppshandeln och internationella krediter som en övergångslösning. Jag tycker det är ett bra sätt att få igång utveckling. Det är absolut ingen tillräcklig långsiktig lösning. Det beskrivs ofta så, det är det inte. Dels får man ju verkligen hoppas att det är andra styrmedel som har tagit över då. Dels så är det så att skulle man då bara använda de styrmedlen, då är det ju verkligen ett sätt att köpa sig fri, som det inte nödvändigt behöver vara på kort sikt. Men de måste reformeras kraftigt och där finns ju det stora motståndet idag. Man gör inte tillräckligt stor reformering av utsläppshandel. Alldeles för lågt pris i EU. Andra vågar inte komma efter. Idag är det ju möjligt att peka på att inte har lyckats det som egentligen började som en succé. Men där man naturligtvis också på EU-nivå kom överens om att dela ut alldeles för mycket gratis, precis som du nämnde. Och det för mig då till frågan om subventioner som jag självklart tycker ska tas bort. Mycket togs bort eller minskades kraftigt på den tid jag var med och jobbade. Mycket mer kan göras. Till sist, när det gäller konsumtionen.
så ska jag bara säga det, att det tror jag är en av de stora utmaningarna. Jag håller med Lena precis att det var en befrielse tycker jag att ha ansatsen om ekonomisk tillväxt som du har den. Det vill säga ifrågasätt på sikt, men nu behövs mycket större förändringar i närtid som kan göras ändå. Men jag tror att där har vi också några av de stora utmaningarna. Jag är själv övertygad om, och vi lever så hemma, att äta mycket mindre kött. För att ta ett kontroversiellt exempel. Dessutom nyttigt, apropå lycka. Men väldigt svårt att argumentera för. Dyrare mat, jag pekar på problemet för det. Men att dessutom göra det som politiker, mycket, mycket svårt för att säga det milt. Semesterflyget, jag tycker du pekar jättebra i boken på dilemmat. Hur många av oss känner sig inte faktiskt lyckliga när man sitter på semesterflyget? Därför att det ger en chans till liksom en tidsbefrielse från vanligt jobb och vardagsliv. Som är svårt att uppleva annars. Dock möjligt. Kan var och en veta som har prövat det, men det är en stor utmaning att argumentera för det. Så här är några av de saker som jag tror är de största förändringarna som behövs värderingsmässigt. Mycket sker, precis som du pekar på. Men ska vi på allvar verkligen fånga de vindar som kan föra oss med seglen i fulla segel in i det miljövänliga samhället, då krävs verkligen också att vi alla är med om en mycket mer djupgående förändring, och den går långt utöver vad bara politiker själva kan åstadkomma. Tack. Strålande. En kort fråga till dig också. Du tillhör ju Centerpartiet som ändå har infört ROT och RUT och sådär. Och det skriver ju Svante mycket om, och det är 35-40 miljarder där. Kan man göra roligare saker för de pengarna, tror du? Ja, det är övertygad om frågan är om det är roligare. Men det gäller klimatmiljöet alltså. Ja. Nej, alltså det är en av de punkter där jag skiljer mig. Jag tror att det behövs en stor genomgripande skatteväxlingsreform som vi kan komma in på mera. I väntan på den, för den skulle ju göra tjänster mycket billigare, så tycker jag att det är rätt att sänka skattekilar på tjänstesektorn. Vill du ha mera tjänster, som också Lena nämnde som något av det som är bra i boken, då är det klart att du ska ta vara på de kostnadssänkningar som du åstadkommer där. Däremot kan du göra dem mycket mer miljöstyrande, och det skulle jag gärna se. Så ta inte bort dem, men gör dem mycket mer miljöinriktade. Inte minst ROT-avdraget är ju gjutet på det sättet. Ge en applåd till Andreas ordentligt här också. Nu kallar vi upp Lena och Svante. Yes. Och en av Lena får ta en mic här. Okej, okay. Okay, jag skulle vilja ta med den. Men då... Testar du att den är ljud i? 1, 2 kan du säga. Nej, det gick inte så bra. Du kunde säga 1, 2, men det gick inte fram med ljud. Tjonga till där. Nej, då tar vi den här. 1, 2, 1, 2, nej. Hörs inte, va? Jo, där hördes det. Ja, titta. Ja. Härligt! Vi har ljud. Jag tycker vi fortsätter där vi slutade. Men vi kommer faktiskt komma in på, så jag tycker ni kan börja liksom suga på det i tanken. Så här, som är faktiskt det som vi skulle vilja komma fram med här. Är liksom, vilken är den lättaste vägen fram? Men vi kommer dit om en liten stund. Men bara, vi måste bara beta av det här med ROT och RUT. Och, som du faktiskt har skrivit ganska mycket om. Och kan man göra roligare saker för pengarna? Du kommer in på skatteväxling. Hur ska vi svänga om så att vi får en fetare tjänstesektor? När är proppen ur på skatteväxlingen? När är det? Kommer det hända? Under vår livstid? Vi har ju pratat om det i 20 års tid. Ja, men vi kommer tillbaka till frågan här. Hur kan man förändra ett samhälle i en öppen ekonomi? Alltså det är, jag brukar tänka att jag också försöker hoppa in i andra skolor jag skriver i boken. Hur tänker politiker? De är inte dumma. Vilka hinder måste de passera? Och då försöker jag tänka så här, att varje miljöpolitiskt förslag som görs och lägger fram måste hantera tillväxten, jobben, fredspolitiken och konkurrenskraften. Gör man inte det, så är liksom, det landar inte. Och då tror jag just att man kan ju ta steg för steg i att ytterligare skatteväxla. Och jag håller med Andreas att jag tycker också skriver det att det som rotar ut är inte emot principiellt. Det är bara en förlöpare till den stora skatteväxlingen. Men kanske skulle jag ha valt då, som du också kanske är inne på, mer inriktade tjänsterabatter som också gör världen bättre. Man skulle kunna ha reparationsavdrag som vi har förordat. Man skulle också kanske ha miljökrav på rot så man fick lite mer utväxling. Men på lång sikt så börjar man ju tänka alla tjänster.
poster. Och vi har ju en regering som ju, det är intressant att skatteväxling, de byter åsikter varannat val. Va? Förra valet var det ju skatteväxling på vänstersidan som kramade skatteväxling. Nu är det skatteväxling på högersidan. Jag tänker att de kanske gör en slags duell. Alltså, ena gänget sänker skatten, andra gänget höjer miljöskatterna. Och det blir ju skatteväxling varannan gång. Så att Om jag då som befriad miljöminister får säga att det där tycker jag är precis, du tar upp precis det exempel som jag tänkte nämna. Jag tycker att mitt parti var dåligt som kritiserade Miljöpartiet och Socialdemokraterna så mycket som gjorde skatteväxlingen. Jag tycker det var rätt, det var modigt. Å andra sidan, när vi sen var med och gjorde förändringar av samma slag, som i en del fall också var skarpa när det gällde till exempel biltrafiken, då fick vi ju kritik i vår tur. Och det är det här som är tricket, att göra upp över blockgränserna. Och de som är, ska vi säga, mer eller mindre grönt anstrukna partier våga på allvar göra upp och inte bara konkurrera. Men det har visat sig som en av de allra svåraste sakerna. Och det är alltid någon då som förlorar, därför att politik är ett nollsummespel när det gäller väljare. Jag kan vinna massor i sak, men jag kan förlora väljare, och där är ett nollsummespel, och det drabbar det här väldigt hårt. Samarbete vid blockgränserna. Absolut. Lena. Du lyfter mitt, du vet att du är ju faktiskt, du har lite svår sitt landshövding. Man kan inte svara på alla frågor. Jag jobbar för regeringen. Ja, precis. Jag tänkte bara kort säga att med skatteväxlingen man fick lägga i, att en stort problem är att vi aldrig har lyckats lyfta andra sidan i skatteväxlingen. Alltså bättre grundavdrag. Alltså man måste ju lyfta också den sidan där man vinner någonting. Och det har på något sätt alltid blivit fokus på skattehöjningarna, på miljöskatterna, och inte på skattesänkningarna i övrigt. Så där har vi liksom en läxa som jag tror vi ska vara medvetna om. Men ni kom ju in här nu faktiskt, Andreas kom in på det som vi vill faktiskt prata om. Vad är den lättaste vägen fram? Vad är det vi kan börja någonstans? Finns det någonting som vi alla kan enas kring? Ja, alltså, vi kan enas så mycket. Vad skulle kunna... Jag gjorde en lista på vad jag tror är lättast utifrån din fråga. Jag tror att öka landsbygdsstöd på bekostnad av gårdsstöd. Där har Sverige ett utrymme. Det borde inte vara svårt i Sverige. Därför att det skulle vara en del i att göra om miljö, alltså jordbruket mycket mer miljöinriktat. Du kan använda landsbygdsstödet till miljöstöd. Gröna certifikat och specialriktat stöd till en del förnybar energi borde också gå enas. Alla partier har egentligen olika skeden ställt upp på det. Miljöbilar, det här nu i dessa sista av dagar vill ju alliansen också ha med detta malus-bonussystem som jag var med och slogs för. Det är väl alldeles utmärkt om man nu kan enas över blockgränsen. Jag kan ana bockfötterna som sticker fram på olika håll, men det skulle vara lätt om man bara såg till sak. Miljöskadliga subventioner, det har egentligen den nuvarande regeringen inlett hela reformen på, så det borde vara fullfölja. Det är sånt som är lätt. Håller ni med om det, Svante? Ja, Lena kan också ta först. Min erfarenhet är att vad som har varit lätt är också investeringsprogram. Alltså de här lokala investeringsprogrammen och klimatinvesteringsprogrammen vi hade, det var egentligen att beställa utsläppsminskningar. Ja, vi vill ha så många tusentals ton. Ja, då var det bara att investera, så blev det så, va? Och det är väldigt positiva insatser. Och även om de i miljarder inte alls närmar sig rut och rot, precis som du påpekade, så gjorde det en enorm skillnad. Sen tror jag att man ska tänka på den typen av teknikförändringar som inte förändrar livet för människor. Fjärrvärmeomläggningen tar Svante upp. Enda problemet med den är att det inte är kul att pilla med fjärrvärme. Fjärrvärmen i källaren, apropå det här med att det är roligare med solceller. Men där har vi ju just bilarna till exempel. Det är ju ingen skillnad att köra en elbil eller en gasbil eller en etanolbil. Utan just de här som man lätt kan få människor att acceptera om man då gör de här strategiska politiska besluten. Nu fick du en lista här med sex olika saker skrivna ner här. Jag vill börja ännu tidigare, för jag tänker att de bästa, de enklaste miljöbesluten är de som inte har miljöetikett. Brukar olika erfarna tjänstemän säga på departementet. De stora miljöreformerna sker under andra täckmantlar. Typ skattereformen 1991. Det var en jobbskattereform, men det var den största skatteväxlingen någonsin på 18 miljarder. Det var inget snack om den. Så att även EU-inträdet är också sådana här fönster som öppnar sig. Då kan man göra stora saker, för ingen har koll på grejerna. Det är så mycket frågor i luften, man har ingen susning. Och då förhandlas det under täcket överallt. Va? Så att det är de stora reformerna. Stora reformer är bra, för då kan man vara aktiv. Och jag tänker lite grann på...
på luftvårdspolitik exempelvis. Det är en annan väg att ta sig fram i klimatfrågan. Taskig luft, det är ju en väldigt enkel matematik, och luftvårdspolitiken går ju direkt in i lungorna så att säga. Det är lätt att motivera sig, och då får man så här bonuseffekt av den politiken. Stadsutveckling överhuvudtaget. Jag ser att det som händer i världen nu, det är ju borgmästare över städer som gör städer mänskliga. Det är inte klimatprojekt, det är mänskliga projekt. Bogotá i Colombia och andra städer, Freiburg, där är det ju väldigt mycket win-win-win med andra värden. Så att jag ser att liksom man kanske ska jobba i andra perspektiv. Oljekrisen, den fantastiska 73, jag skriver om den, det var jättekul att gå in och kolla på DNs ledare. Vilken radikal tidning! På den tiden. Sänka 4 grader inomhustemperatur, det är bara skitsnack, så enkelt kan man göra. Alltså gå in och läs det, det är jätteskojigt. Jag tror det var Thomas Mikkelsen som var ledarskribent på den tiden. Men i vilket fall, där kan man ju se också att liksom, oljekrisen var ju en ekonomisk kris. Och sen har det klätts om som att det var en klimatåtgärd. När vi har gått då i minskade utsläpp från 70-talet och fram, så har det varit mycket, mycket täckmantat att det egentligen är jobbpolitik hela vägen. Även Gunnar Folkhemmet sa ju Göran Persson mellan skål och vägg att, liksom, att när det var ett miljöprojekt fick jag ingen applåd alls. Men jag sa att ni får pengar och det blir jobb och tillväxt på kommunerna. Ja, då var folkhemmet intakt. Så det är ju via andra argument som de stora förändringarna sker. Jag tror att det är helt sant att de stora förändringarna blir när det är stora reformer. Och det är kanske mindre beroende på att du har ingen koll på vad som sker, och mera att då kan politiker bestämma för en gångs skull utifrån politiska grunder och inte alla de här modellerna vi alla har slagits med i Finansdepartementet. Och jag tror att det är en stor konst att hitta de fönstren och skapa de fönstren. Och så länge vi inte har gjort det, då uteblir den stora skatteväxlingen. Jag tycker också koldioxidskatten är ett exempel på det här vi tidigare sa, att man liksom riggar fällor för varann istället för att skapa lösningar. Och det beror på cynismen som uppstår i det här nollsummespelet om väljarna. Och det är först om man kan ta sig ur det dilemmat som det verkligen kan hända stort. Men finns det några då reformer vi kan se som inte är gröna och inte ser miljömässiga ut, som vi skulle liksom kunna se framöver här? Svante, vi är inne på det här, men jag var också inne på det, att om vi nu ser till exempel att skolan är väldigt stor nu, sjukvården, alltså satsningar på de områdena kommer ju kräva att vi tänker nytt kring hela politiken. Och då blir det ju en diskussion om vad är viktigt för långsiktigt välstånd. Och då tror jag att vi behöver det här liksom skiftet ändå i synen på vad som är viktigt. Vi har ju trott liksom att det absolut viktigaste alltid är industrin och vad som händer där och så vidare. Och där har miljörörelsen ofta varit med kring det där, produktivitet, teknikutveckling. Men när vi ser att det väldigt viktiga handlar om människors hälsa och människors utbildning och att samhället håller ihop och sådär, då kan vi få med miljöreformer på det spåret. Så det tror jag långsiktigt är viktigt. Och jag tror att det är en spännande tanke, tycker jag, som jag faktiskt räknade på lite grann. Alltså att, vad är det folk längtar efter? Jag tillbaka det där med att liksom, vi struntar i klimathotet och frågar bara, hur vill ni ha det? Och så man undrar om er dröm blir problem ur miljörestriktionsperspektiv. Och då kan man ju säga att vård, skola och omsorg, det verkar ju vara ett sug efter det. Det är ju perfekt. För det dränerar ju bort annan köpkraft. Det blir mindre Thailandresor om vi satsar på vård, skola och omsorg. Så att man kan ju se, till exempel, att flytta runt kanske då privat konsumtion, som ofta blir då resor, till offentlig konsumtion. På cirka 230 miljarder. Det är ganska lättsamt. Då minskar utsläppen med 11%. För om man ser på hur mycket miljöbelastning olika aktiviteter har, så är ju den här vård, skola och omsorg extremt klimatsmart konsumtion. Så där kan man ju se det här win-win mellan välfärdsdebatten och klimatdebatten. Det andra jag tänker på, det är också att det finns en success story. Så jag försöker leta efter vad är det som går bra. Och det är ju som Andreas säger, elcertifikaten är ju jätteskojiga. Och varför är de så bra? Jo, de passerar ju inte Anders Borg eller andra finansminister. Utan de här pengarna ni betalar på elräkningen, de går ju direkt till vindkraftproducenterna utan att passera finansen. Och det gör att det är stabila spelvillkor. Och vi märker knappt av det. Så jag leker i tanken att kanske är det vägen fram. Vi kanske ska ha certifikat på alla möjliga delar. Vi har ju biodrivmedelsdebatten. Ska vi kanske bara ha en liten avgift på bensin och diesel som går att subventionera förnybar energi? Så att det blir penningöverföring som är med korta loopar. Och folk fattar det. Den här höga avgiften där går till det förnybara där. Ja, men det köper jag. Så det är en liten tanke jag har om elcertifikaten som man kan hitta snabbast i vägen fram. Hur tror du den här
upplägget, ej passera borg. Tänk på Monopol, ej passera liksom fängelset. Gå direkt till fängelset, det, kommer det funka? Det är en mycket spännande tanke om inte alternativet är, om inte alternativet är att gå direkt i fängelse. Men jag tror också det finns, samtidigt med det här, nu fastnar vi ju lätt i politikens teknikaliteter, och det är väldigt lätt gjort när man är som för detta politiker och ska kommentera som för detta politiker. Men jag tror också det gäller att se så här, att det som är spännande är det du beskriver om skatteväxlingen, tycker jag. För detta är precis som du säger och som vi alla säger, detta har vi tragglat länge. Men du beskriver ju så att det syns i siffror också vad det är som händer om vi skulle genomföra, om vi säger, den stora reformen. Och det som skulle ske, det är ju då verkligen att det blir billigare med barn- och äldreomsorg, det blir billigare med vårdformer som sjukvård, tandvård, massage, apropå stressade människor, sjukgymnastik, utbildning, kultur. Alltså, det är klart att då kan man ju börja se konturerna av ett samhälle som ser annorlunda ut också. Å andra sidan, dyrare blir energi, resor, transporter, alla drivmedel, bensin, diesel naturligtvis. Flyttar över kostnadsökning på de företag som förstör miljön. Samtidigt som, och det kommer vara ett dilemma, hushållens köpkraft ökar kraftigt i det förslaget. Det är naturligtvis någonting som vilken politiker som helst drömmer om att locka människor med. Men där har du komplikationen också, att det är inte alltid vi använder i våra egna val, i alla fall inte jag, det till den mest miljövänliga konsumtionen. Och då kommer ju också det dilemmat, vad är min dröm om mitt liv och vad är den politiska drömmen? Men jag tror att, för det förs ju en diskussion idag, får vi verkligen med våra politiska drömmar styra människors liv? Men jag tror att det är något mycket större det handlar om, och det är just det att drömma gemensamma drömmar. Därför att de behöver inte alltid vara politiska i den meningen att de är partipolitiska, men de är politiska i den meningen att de rör det gemensamma livet och det är samhälleligt. Och jag tror vi måste drömma dem, och det har jag saknat väldigt mycket, både när jag varit själv infångad i miljöministerrollen, men också när jag lyssnar på många politiker idag. Nu får vi regeringen att drömma våra drömmar. Alltså, att sitta i regering är inte tiden för drömmar i första hand, utan därför så gäller det att det finns kraftiga andra sådana oaser för att drömma. Politiker i regering ska göra, men det måste finnas de som har drömmer och formuleringar hur det ska vara. Nej, men hur får vi regeringen att drömma våra drömmar? Alltså, politiken är ju demokratin. Alltså, det är ju egentligen vi. Alltså, vi styr ju faktiskt vilka som sitter i en regering. Och ibland blir det ju på något sätt att man pratar om politikerna som de. Här är alla vi jättebra som vill det här, och så har vi politikerna där borta, de vill ingenting, så att säga. De är ju ett resultat av vad vi själva gör. Och det är därför jag säger att fler, är det 400 000 i Naturskyddsföreningen? Hur vore om några tusental gick inte in? Inte riktigt än, men snart. Nej. Men hur vore om några tusental gick in i politiska partier till exempel och deltog i demokratin, skulle jag säga. Det finns också en demokratisk aspekt på det som du säger, Svante, om certifikaten. Det är otroligt roligt att det här har fungerat så väl, och det är ju en erfarenhet att de har fungerat. Men det är ju också så att när man sätter upp ett sånt här system så blir det för väldigt många år framåt. Det binder ju massor med regeringar framåt som inte kan ändra i systemen. Och det är ju faktiskt också en demokratisk problem. Och blir det system som inte fungerar, om vi nu tar utsläppshandel som inte har varit lika framgångsrikt, så låser vi upp oss. Så det gäller ju att verkligen tänka till när man skapar de där automatiska systemen, att gå förbi finansministern är att gå förbi den regering som just nu är vald och som är ett uttryck för vad folk vill just nu. Mm. Jag håller med Lena att det är lätt att tro att det är politikerna själva som är problemet. De har ju sina problem, men jag tänker det är ju folket. Och varför säger inte M och S ökad koldioxidskatt? De säger ju inte det. För de tror inte att det upptas på ett positivt, det uppfattas inte positivt. Och då tänker jag, det finns några kapitel som försöker tangera det där med hur ska vi visualisera det samhälle som vi då ska gå in i. Här är ohållbar plats och vi ska ha en hållbar plats, det är ganska mysigt ut där, men bron verkar svår. Bron verkar mycket svårare än att komma själv. Alltså på platsen ser okej ut, men bron ser skakig ut. Hur ska man ta mig från A till B? Och det är fördelningsfrågan som är den viktigaste frågan. Hur ska vi hantera de förlorare globalt och i Sverige som åker på stryk? Och där brukar jag säga att Sverige är ju extremt duktiga på strukturomvandling. Det är ju vår affärsidé. Vi är som bäst i världen. Och det finns ju teorier om detta, liksom att man måste ju slå ut företag för att få friska företag. Destructive creation. Och det är ju accepterat som svensk framgångssaga. Det hela vår 60-tal är ju det att vi har varit duktiga på att ge Uddevalla andra jobb än varvsjobb. Vi kanske blir duktiga på att ge Trollhätteborna nya jobb än gamla Sabar. Så att ta det här ansvaret gör vi också på lägre ångest vid förändring. Men jag kommer tillbaka till det att liksom vi måste titta på
visualisering. Och då tycker jag faktiskt att det här Vattenfall har gjort en liten bra grej ihop med den andra om att titta på hur vi ska kunna gå ner på ett ton per person. Och då var den här övningen i familjen. Och då kan man ju se att när man tittar på den här fjällvandringsresan, brukar säga, när man tar ett steg i taget, så märker man att komma ner på 60-70% minskning, det är komfortnivå. Alltså vi har återigen en väldigt överdriven rädsla för att ta de första stegen. Och även diskussionen om det här med plus och minus tycker jag är intressant psykologiskt. När jag pratar om minskade utsläpp så får folk liksom klaustrofobi. Minskade utsläpp. Noll utsläpp. Jäklar vilket trångt rum jag kom in i. Noll utsläpp. Det känns inte kul. Om man tror att oljan är grunden för vår välfärd. Vilket ju många tror fortfarande. Det andra jag pratar om, positiva bilder. Vi ska ha förnybar energi. Då är alla med. Men det är ju samma sak att fasa ut som att säga visa på alternativen. Och vi tror ibland från miljörörelsen att folk har fantasi om det vi tänker. När vi säger minska det, minska det, minska det, minska det. För oss är det befrielse att höra det. Men för många andra människor är det, men vad ska vi då ha? Och därför måste man visa på att plus är faktiskt lättare att sälja in än minus. Men där har man ju också instrumenten där vi ser att certifikaten har fungerat väl, elcertifikaten, mera förnybar energi. Men det där taket, ransoneringen som man ska ligga under i utsläppshandeln, har skapat väldiga låsningar också i politiken där man liksom genast kommer i försvarsställning. Jag tror inte att det är någon slump att det inte har fungerat väl ur den synpunkten. Jag skulle vilja hinna prata lite om ledarskapet också. Och Svante skriver i boken om riksdagsledamöterna som du faktiskt tycker är ganska bra. Men du är lite missnöjd med en annan grupp. Mm. Vilken grupp är det? Alltså riksdagsledamöterna måste man ju berömma. Det, vilket jobb alltså. Shit. Så jag tycker det är fantastiskt att vi har så bra riksdagsledamöter som vi har i Sverige. Och de är väl all cred. För vi måste också öka statusen för att vara politiker. För vi behöver jätteduktiga politiker. Det ska vara det bästa man kan bli i ett sånt här land. Det är att lära det kanske. Det är ett otroligt förtroende man får. Och det måste vara hög status. Och det tycker jag, det finns många som kämpar i det fördolda, läser på nätterna och håller på och skriver små förändringar i texter och sånt. Men det är ju partiledarna som abdikerar i sin ledarroll. Och jag vet inte hur många jag har hört, och det är många här som har varit med om de här mötena. Alltså jag håller ju med dig, säger de. Men kan du elda på så att det jag paketerar kan uppfattas som en njutning? Ska jag göra det? Ska jag göra skitjobbet och du ska bara glänsa? Men så är det som politiker pratar med oss, att kan ni mobilisera lite om hur hemskt det är med klimatförändringar, så kanske de älskar en koldioxidskatt. Men jag tänker inte köra det själv. Jag tycker Ingvar Carlsson däremot faktiskt var en liten obekväm på ett sätt, men också väldigt stark ledare i EU-frågan. Oberoende om man tycker i den, så valde han att ja, vi ska in i EU mot opinionen. Och trodde på det och sa, tror ni som jag röstar på mig, det är att våga ledarskap. Vi behöver mycket fler ledare som säger, jag tror på det här är bäst för Sverige. Håller ni med så rösta på mig. Men de är så fega. Vi kan säga att det är segelbåtar. De bara skickar upp seglet och säger, vad blåser det någonstans? Men alltså, roder och kompass. Det behövs ledarskap. Har partiledarna abdikerat? Jag tycker att det är stor skillnad på partiledare som har ett nationellt ledarskap och partiledare som bara är ledare för sina partier. Och jag tror, om igen, jag tjatar ju nu nästan om detta med politikens dilemma med att väljarstriden är ett nollsummespel. Det är otroligt brutalt och det pressar ofta ner också personligheter som skulle kunna bli riktiga ledarpersonligheter till ganska fyrkantiga former som passar in i sitt partis önskemål och förhoppningen om de där marginalväljarna. Och det är först om man som både person och som parti och kanske till sist som system befriar sig ur den logiken som man på allvar kan träda fram och vara nationell ledare. De som är statsministrar eller statsministerkandidater, de har en särskild chans att göra det. Det är inte ett något sätt för någon annan att få skylla ifrån sig. Utan det är bara så att det ger en annan roll. Och det var ingen tillfällighet att det var Ingvar Carlsson som du nämnde som just hade statsministerrollen. Men jag tycker att var och en kan vara ledare i sin position, och det gäller också en fackminister. Man kan inte krypa undan ansvaret för att också vara med och leda opinionsbildning på sitt eget område. Det tycker jag är en av de saker jag var självkritisk till och som jag hade velat vara med och förändra mer också, att vara mer självkritisk och samhällskritisk på mitt eget ansvarsområde. Det är så väldigt lätt att gång på gång gå i försvar, särskilt om man alltid ställs under hård attack. Men det gäller att ta sig ur det och kunna vara just debattledande också på sitt eget sakområde och också leda i samhällskritik. För kritik och förändring hänger ihop. Lena, vad säger du?
Det är ju så att det är otroligt viktigt med ledarskap. Jag tycker att jag hade förmånen att ha en statsminister som hade satt de gröna frågorna högt. Och det betyder enormt mycket. Man kan ju säga att miljöpolitiken skär ju genom alla departement som få andra områden. Och det är alltid man besvärlig, eller hur Andreas? Det är alltid liksom... kommer miljödepartementet in och har synpunkter. Och det är ofta en ren konflikt med näringspolitiken till exempel. Många av de frågorna går ju bara att genomföra med stöd av en statsminister. En ledare som tar besluten över departementen och säger att nu prioriterar vi miljöfrågorna. Och det vet vi också, det talar ju alla om, att miljöpolitiken, klimatpolitiken skär ju rakt in i själva nerven i industrisamhället. Det handlar ju om konkurrenskraften, det handlar ju om de stora frågorna. Och därför är det ju naturligtvis nödvändigt. Men därför är det också nödvändigt att, så att säga, de förslag och den debatt som förs på den nivån. Att det handlar om samhällsförändring som inte bara är miljöförslag, utan förslagen som läggs måste ha en medvetenhet om detta. Konkurrenskraften, fördelningsfrågorna, och annars blir de irrelevanta. Jag måste faktiskt säga att vi närmar oss slutet på det här nu. Det är bara ett fåtal minuter kvar. Och jag ska ställa en sista fråga till er. Lena, vem vill du ge boken till? Jag tänkte köpa en packe, och så tänkte jag ge till mitt miljö- och klimatråd i Halland. För där jobbar vi då med regional omställning av miljön i Halland. Och det är ju ett något mindre projekt än Sverige, men lika spännande. Så att jag hoppas att det här ska ge dem världens kick. Det går, det är enkelt, resurserna finns, det är lönsamt alltihop. Tack. Andreas? Ja, jag funderade lite grann på var kan boken göra mest nytta. Och jag funderade på antingen nästa finansminister eller nästa statsminister. Det är någonstans där som väldigt viktigt avgörande sker. Men jag bestämde mig till sist för att jag ger det till nästa statsminister, att jag ger den till nästa statsminister. Därför att jag tror att det är han eller hon, skulle man kunna önska i en framtid, som var med och avvägde detta och väver in det i en större samhällsvision. För miljö är stort, men hur hela samhället ser ut är större. Och den statsminister som verkligen lyckas göra det är inte bara värd boken utan mycket mer. Men boken kan vara hjälp på vägen. Strålande. Svante, du får en bok. Nu har du ju massor med böcker. Men du får en bok och du får ge den till en person. Vem ger du den till då och varför? Till dig. Kom igen. Svante, du kan bättre än så. Ja, jag kan bättre. Försök igen. Ja, kom igen. Men alltså... Ja, det blir ju, jag vill ju att den som har makt ska göra saker, och då blir ju jag en del för att gå upp ihop, helt enkelt. Ja, men det gör det. Kan du gå upp och ta finansminister så du tar statsminister? Ja, så blir det. Strålande. Ska du avsluta? Du sa till mig, viskade någonting alldeles. Men tacka. Ja, men ja, okej, då tycker jag att du gör det. Ja, så kan du sluta. Jag vill passa på att tacka. Det här har varit en fantastisk stund för mig i alla fall. Och hoppas lite för er också. Det är en ynnest att ha två miljöministrar på plats. Och vilka kommentarer och vilka reaktioner. Jag tycker det är underbart. När man sitter på kvällar och nätter och håller på med det här, så är det den här frukten av arbetet. Så det är stort tack för att ni tog er tid att komma hit och läs också. Sen vill jag tacka många som har gjort det här möjligt. Jag ser ju att min tidigare ordförande sitter där. Styrelsen har gett mig möjlighet, både på nätter och dagar, att jobba med det här. Så vill jag tacka för. Den här boken har varit möjlig utan min råe coach och slaktare Roger Olsson sitter där. Han har varit hur rå som helst. Och därför kanske är det ganska läsbart det här. Så att det har varit väldigt skönt att ha en sån snäll slaktare. Men han har haft vassa knivar, kan jag säga. Så ett stort tack till Roger. Gunnel tror jag är här, familjen. Utan jag har inte fixat det här. Ganska många hämtningar, lämningar. Så att det är många att tacka. Och alla medarbetare på kansliet som har hjälpt med faktagranskning och allt med. Så det, ja, ni alla har varit med. Och mycket har skrivit och säkert hört om någon annan. Och så att det, allt det här har ni gjort själva egentligen. Och en applåd från oss till dem som var här också. Ja.